Har du svårt att kicka med bollen? Då är vi här för dig. Ja, du. Så då tycker jag att vi kör. Steg ett. Släpp ner bollen med händerna. Låt det studsa. Sparka med den foten. Låt det studsa. Och sen sparkar du med andra foten igen. Låt helt enkelt bollen studsa efter varje spark. Steg två. Nu tar vi bort studsningarna och så kör vi riktiga kickar. Alltså utan studs i marken. Här kommer lite tips. Glöm inte att vara lite mjuk i bena och inte så liksom rakspikad. Ett till tips är givetvis att kicka rakt och inga liksom piratkickar, okej? Okay? Det ska vara bra kickar. Raka. Ja! Okej, okay, och kom ihåg, kicka med båda fötterna. Inte än. Jajamän. Steg tre. Försök att hålla bollen i knähöjd hela tiden. Samt att slå den på ovansidan av foten. Inte för mycket på tårna och inte för långt inåt. Gå ut och träna bara. Det kommer kräva tid. Men ligger du i så kommer det snart gå. Amen. Klicka på den där för att se mer